Nummer 27, Oskar Strömqvist, med Lönning Arvidsrum, lag 2. Berätta om finalen vi fick se också. Ja, men final är alltid en final. Det är lite spänt och så, men det är jävla härliga grabbar i gänget. Så vi skötte det briljant tycker jag. Och sen vid 1-1 där, vad händer då i förlängningen? Berätta om målet. Ja, de går upp med allt de har att satsa. Bra räddning. Och JG får upp den. Och lägger en öppen kasse. Och sen är det över. Härligt. Ja, men stort grattis till segern och bra spelare. Tusen tack. Tack.